P24, klasisk natural fråga. Golfbollarna kan köpas i askar som har formen av ett rätt block. Hur många procent av askens volym upptar bollarnas volym? Så om vi tittar på en av bollarna bara då, så volymen på den här är, om vi har radien A, säger vi. Så, och det måste vara diameter är 2a. Så har vi 2a där, 2a där, 2a där. Okej. Så om vi tittar på volymen av bollarna då, så har vi 1, 2, 3, 3 stycken sådana. Radien upphöjt till, nu har jag ska förtydliga mig. 4 multiplicerar med radien upphöjt till 3, multiplicerar med pi, dividerar med 3. Det är en av de bollarna då. Okej. Men vi har ju 3 stycken. Multiplicerar med 4, multiplicerar med radien är a. A upphöjt till 3, multiplicerar med pi, dividerar med 3. Så har vi 4a upphöjt till 3. Nu ska vi ta volymen av rätt block. Så har vi, om man sätter ihop den här, så får vi 2a, 2a där också och 2a där också. Så det här är 6a. Och den här är exakt samma som diameter av en av bollarna. Så det är 2a också. Och här också 2a. Så har vi 6a multiplicerat med 2a multiplicerar med 2a. Vad blir det nu då? 24a upphöjt till 3. Nu ska vi titta hur många procent är det. 4a upphöjt till 3p dividerat med 24a upphöjt till 3. Så den här är 1. Den här är också 1. Och det är 6. Och där har vi p. Sjättedelar, eller ungefär. Pi dividerar med 6, det är ungefär 0,5224. 0,524. Eller ungefär 5, nej, 52. 52,4%.